Hej, idag ska jag prata om den här boken som heter Kompisboken. En faktabok om allt som är härligt och klurigt med kompisar. Och det här, så det står ju här en faktabok, så det här är såklart en faktabok. Men det är inte en serie. Och författaren för den här boken heter Reyhanne Anna Garan. Och jag kommer läsa texterna bakom och sen kommer jag prata om den här boken. Men jag kommer inte prata, jag kommer prata en text. Så jag kommer prata om mobbning, vad man kan göra mot mobbning och så. Och vad det är för något. Och se, efter jag läst texterna bakom. Och nu ska jag läsa texterna bakom. Hur blir man kompis med någon? Vad gör man om det blir tjafs? Och när är det läge att be om hjälp från någon vuxen? Kompisar är viktiga för de allra flesta människorna. Vi kan ha otroligt kul med våra kompisar. Men vissa dagar gör de oss jättearga och ledsna. Ibland är allt enkelt med kompisar, ibland är det jättesvårt. I kompisboken får du tips på vad du kan göra tillsammans med dina kompisar. Hur ni kan prata med varandra, lösa bråk och en massa annat. Och nu kommer jag börja med att prata om den här texten. Så vi ska börja med vad mobbning betyder. Och mobbning är ju så här, det är ju när flera blir så, det är en person. Så det är en person, det är ett exempel, vi säger att pappa säger till hans kompisar så är något dumt om mig och jag får inte veta det. Och jag känner mig utanför och hon fortsätter och så kommer hon och slår mig så här. Och det blir mobbning, så när de gör något dåligt mot en person så att den mår dåligt inuti. Och jag vill ge ett tips här. Det är inte den som blir mobbad fel att man blir mobbad. Det är den som mobbar fel. Det kan ibland hända att man känner själv att man själv blir mobbad. Eller att man själv har gjort så att det här mobbningen börjar. Men det är inte sant. Det är den som mobbar som har börjat det här. Så att du känner dig så att du blir mobbad. Och då, ja så här, mobbning det är ju verkligen inte bra. Men om man blir mobbad, det kan ju ibland hända att någon hotar så här och säger jag kommer slå dig om du säger till en lärare om det. De gör så här för att skrämma, bara för att skrämma. Så gå och säg till en fröken, han kommer inte slå dig för att fröken kommer ju veta det och det kommer bli dåligt. Så han vet det inuti, men han ska bara försöka skrämma. Hen ska försöka bara skrämma den personen så att den som blir mobbad inte går till en lärare. Men gå till en lärare och prata med läraren om vad som händer och så. Och det är väldigt viktigt. Eller berätta till en förälder eller till en kompis som kan berätta till en lärare eller en förälder. Och så man ska inte vara tyst om att man blir mobbad. Så om du själv mobbar någon, tänk till varför du mobbar den personen. Och tänk hur mycket lättare det skulle vara om du inte mobbade den personen. Så det är ett tips. Men jag ska läsa en text här. Så här, vad ska man göra om man blir mobbad? Jag berättade ju lite det, men här är en text så att ni fattar mer. Så nu ska jag läsa den här texten. Vad ska man göra om man blir mobbad? Om du känner dig mobbad ska du genast berätta det för en vuxen. Vissa tror att mobbning blir värre om man berättar vad som händer. Så är det inte. Det är inte så. De vuxna runt dig ska skydda dig. Och för att kunna göra det måste de veta vad som pågår. Så det säger just nu här. Det säger att man ska berätta till en vuxen att det här händer. De vuxna ska se till att du blir trygg i skolan med en gång. Det kan finnas olika lösningar för att du ska känna dig trygg. Det kan till exempel vara att en vuxen håller sig i närheten av den som mobbar dig. Och håller koll på personen på rasterna bara.
gör han något dumt nu mot den här personen? Så det är lite av sexta. Jag kommer inte läsa hela, men det är typ så. Mobbning, det är verkligen inte bra att mobbas. Den här boken är väldigt bra, väldigt bra, jättespännande. Jag rekommenderar den väldigt, väldigt mycket. Att läsa den här boken, då får man mer fakta om den här boken. Och jag tycker det är väldigt bra. Jag kan läsa kapitlerna här. Jag kan läsa kapitlerna så får ni veta en liten bit vad det handlar om. Vad det är en kompis, att bli kompis med någon, att känna sig ensam. Hur gör man för att komma överens? Konflikter, tjafs och bråk, mobbning. Kompisar på nätet när man inte mår bra. Vad kan vuxna hjälpa till med? Efterord från Reina här. Mina favoritkaraktärer, det är inte direkt karaktär, men jag rekommenderar den här boken väldigt mycket. Och hej då!